Välkommen till en ny video är på min kanal. Okej, okay. Jag blir hyr. Ska köra Mercy Sensen. Jag tror det blir Sensen. Nej! Sanyata. Nu kör jag Sanyata. Nej, bli Lucio, för han är fett snabb i det här spelet. Ja, men... Alltså, han är... Jag kan byta sen om jag vill, jag kan byta sen. Jag har Sensen. Vi har bara en healer, det här kommer bli jobbigt. Jag är jag snygga skin, jag har snygga skin. Jag ska bara veta att spela in nu. Det där skinnet, det var skit. Men det här är asnytt, jag tror det är. Nej, det är pis. Va? Har jag inte den där när han typ står upp? Den skitsnygg. Ja, det känns som jag nästan måste... Det hade varit bättre om jag hade chattat genom, alltså, genom det här. För jag hade velat prata med honom. Vilken kille? Nej, de tog den! Och jag ser okej. Okay. Ni ser vad mackan är. Vad mackan är. Va, hallå, hon är one shot! Nej! Hon är one shot! Seriöst. Gå på henne. Tack. Okej, okay, jag tar... Ja, jag är ganska bra nu. Sensen. Nej! Sensen dog. Det var nice om man kunde byta skin egentligen. Jag skadar inte alls hon, eller henne. Just det, alla tittare. Om ni tycker det här är bra avsnitt så glöm inte att prenumerera. Slå på notisklockan så att ni alltid ser mina videor. Och lämna en stor like. Alltså, det är inte roligt att, vad heter det, bara kunna heala lite. De kan self-heala. Jag kommer absolut inte heala något. Åh, jag behöver healing. I need healing. But I can self-heal. Nej, ta inte på avstånd. Åh, herregud. Fan, Amanda. Hej, hej. Nej, jag är så dålig. Jag måste byta. Okej, nu kör jag. Nu mördar jag typ framåt. Death walks among you. I'm tie only. Just det, vi kör Captain Flag. I tie only. Hur gör man för lootboxes från? Nej, vad fan. Aj. Sensen. Bil. Aj. Time to read my APM. Ah, ägg. Aj, jag blev. Vad gör de? De är onda. Anton i sin mån när han pratar. Det var bara sånt ibland. Jag missar ju. What are you looking? Oh, freak. Vi ska liksom
Nej, eller? Personne n'échappe à mon regard. Ja! Your team has captured the flag. Captured the squad. 1 minute 60 seconds remaining. 1 minute 60 seconds. Repositioning. Nej! Jag har bäst i en fanskott. Han var aslåg. Han hade 133 liv. När jag... Och jag som väntar så länge. Jag just det, jag kan också köra Sondra. Your team has dropped 10 seconds. Oh, frick, frick, frick! Nej, vi förlorar! Ah, oh, sudden death, nice. Oh. Där ska jag vara... Jag tror jag är en chaos, gubben. Där har vi Mecha Queen. Coolt. Så nu kör jag... Jag försöker köra chaos nu. Jag är on. Ja, det där ska jag ta också. Och så är jag Sparrow. Oj, fel håll. Okej, den första som scorar vinner. Let's go try hard. Så, jag fick bort den här. Aj! Oh god, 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 god. Enemy has taken va? Oh, okej, bra. The enemy has taken the flag. Tack. Nej, de vinner. Åh, dåligt. Jag fick... Ja, men såklart. Nu ska vi i alla fall få lugn på. Det jag tänkte köra idag var egentligen Mystery Duel. Men så blev det här. Kolla! Det där var fusk! Alltså, de spann. Vad är det? De är ja. Alla dör han. Välkomna tillbaka. Efter klippning. Jag försökte göra en sån här NVN deathmatch. Eller, Mystery Duel. See you later. Det gick inte jättebra. Ja, eller så kanske jag ska köra Ana. Never stop fighting for what you believe in. Never stop fighting for what you believe in. Dansk ninje. Jag tror faktiskt du skulle köra Lucy. Men jag... Aj, vad fan. Nej. Det är skitligt att köra. Detta drar i Almi Shuttar. Almi Shuttar. Det var du. Kom, kom, kom då. Till en pärnio från en mark. Ha, du dog. Ja, men det var på något sätt att döda mig när jag var på kvällen. Nej, det gjorde jag inte. Jag dödade. Nej! Jag måste lära mig, Ana. Ni vet, det här där ser man. Bra, jag är. Jag har en kärna och jävla. Tja! Men där är det du. Ey, ey!
Alina. Det här går inte bra för mig. Jag är inte bra med Anna. Anton. Det här kommer förstöra hela min karriär. Alltså vi kommer inte vinna på grund av att jag är kass huvud, förstår du? Vi kommer på riktigt få lyckliga. Ta livet av honom, tack. Nej, såklart det gjorde hon. Genku! Genku! Men! Nej! Nej, jag orkar inte. Lucio. Varför dödade du dig? Jag råkade. Oh, hear that? Ja, jag har det här Lucio. Men nej, det här är helt omöjligt. Sensen då? True self is without form. Det är så jobbigt. Förstår du hur jobbigt det är så jag healer? Alltså vi kommer förlora så jävla stort. Men det här är bara deathmatch. Ja, men alltså i competitive. Nej, på allvar, på grund av man dig. Man säger faktiskt competitive. Inte inte competitive. Jo, det är competitive. Nej, men du säger competitive. Då är förlåt. Men jag tror jag klipper här. Varför är typ alla? Den jäkla sen. Va? Det är alla sen. Men vad? Alltså, det här är så jobbigt. Mercy är inte ens lönt att vara. Jag vet inte varför jag kör en bonade. Alltså vi kommer så jävla hårt förlora. Där var det. Nej! Du är lucky. Du är så nej, jävla. Det är jag inte. Jag är bra. Seriöst, du tog mig en sekund innan du skulle dö. Nej, men jag skulle inte dött där. För Moira har ju self-healing. Jag vet, men du skulle dött av min boom-grej. Uh-huh. Det där var sekunden. Men jag skulle nog ha dodgat den precis som jag gjorde med boom-grejen innan. Yeah. Ja då, jag dör igen, Jin, äntligen. Och jag, nu ska du räkna mig som... Åh, herregud. Nej! Nej, vad gör jag? Alltså... Oj, det är en bomb som dödade mig. Äntligen, det blir sex. Oh my god! Välkomna tillbaka. Nu kommer kära vän Anton här förstöra allting för att han var jävligt nog att försöka köra en hyper. Jag kom på dit, alltså det här kom på riktigt inte på blå. Jag får köra Lucio. Vi har den pro i gamet. Nej, jag har guld, jag vänta, är det här? Vad? B-trade, det är en cool. B-trade, det är en cool. Jag tror, ja, det är det här skinnet. Ser du? Var är du? Där är du. Ser du det här skinnet? Ser du? Det här skinnet. Det här är snyggt. Det är anniversary. Ja, det.
Attackers incoming in 30 seconds. All systems operational. D.Va, ready for combat. Asso, Antonio. Audio medic. Nu healar jag Reinhardt här. Och gör det Jag tog med min ult.
Vad är du ens? Jag är i spanet, vet du. Jag hittar en lade kvinnor. Vi kommer aldrig klara det här. Ja, roligt, jag är en fall. Vi kommer aldrig klara det här, skit i det. Prepare to attack. Select your view. Nej, inte Ana. Not Ana. Ana. Hey. Please don't play Ana. Please don't. Anton, hör du mig? Ja. Ja, bra. Det står att jag joinar team chat. Jag vill lugna. Jag trodde det betyder att jag kunde chatta, alltså prata med teamet. Men jag vill inte ha en ana i vårt team. Attack commences in 30 seconds. Det räcker med en bärska. Okej, var nära mig, för den gör mig odödlig och ni får as mycket liv. Än så. Nej, den man kan inte dö. Men det är väl bara för den som instant healar upp till den instant. Ah, okej. Okay. Man kan bli dödad, men då måste man vara nanoboost again. Okej, nu vet vi vem som kommer få, vad heter det, Play of the Game. Åh, herregud. Nu ska vi göra det här på mindre än en minut. Nej, lite mer än en minut. Snart mindre. Fan. Åh.
Okej, okay, Roadhoggen är borta. Han har sig borta lite. Vad gör jag? Hey, fly for all. Det var vad det var. Ja, det var det. Ja då, han fick ingen. Ja, jag går på. Okej. Bra. Oj, jag trillade ner. Håll pointen! Har vi pointen? Nej! Vi måste göra det här på före 2:20. Då har vi störst fan. Dör om det gör man. Ja, nej. Dör om. Ja. Ja, då! Nice. Jag var jättebra.